För det är 22. Sagan berättar om schackspelets finare. Att han av Persiens kung som belöning lovade få vad han önskade. Han bad då att få en sädeskorn för första rutan på ett schackbräde. Två för den andra, fyra för den tredje och så vidare. För var och en av schackbrädets 64 rutor ville han ha dubbelt så mycket som för den närmast föregående. Hur många sädeskorn begärde schackspelets uppfinnare i belöning? Ska vi titta på den först? Så har vi A. S av N är lika med. A multiplicerar med K upphöjt till N så tar jag med 1. Dividerar med K så tar jag med 1. Så har vi A. Det är 1. Har vi N, 64. Så K har vi 2. Dubbelt så mycket. Så S av 64 är lika med 1 multiplicerar med 2 upphöjt till 64 subtraherar med 1. 64 är det. Dividerar med 2 subtraherar med 1. Så har vi egentligen den här. Bara 2 upphöjt till 64 subtraherar med 1. Egentligen den där. Så. 2 upphöjt till 64 subtraherar med 1. Så har vi 1,84 multiplicerar med 10 upphöjt till 19 är det. Jättemycket stycken är det totalt. Och frågan är det möjligt att skaffa denna belöning? Vi antar att 1000 sädeskorn väger ungefär 30 gram. Så om vi tar den här nu då, om vi dividerar den här 1,84 multiplicerar med 10 upphöjt till 19. Dividerar med 1000 och 10 upphöjt till 3 så får vi 1,84 multiplicerar med 10 upphöjt till 16 minus 3 är 16. Och sen den här multiplicerar vi med därför 1000 skulle är 30 gram. Så 30 gram är det 30 000 delar kilogram. Så har vi där 0,03 kilogram. Så om vi multiplicerar 1,84 multiplicerar 10 upphöjt till 16 multiplicerar med 0,03 så får vi multiplicerar med 0,03. Så får vi 5,53 multiplicerar med 10 upphöjt till vad blir det? 14. Så därför den här egentligen där är 3 multiplicerar med 10 upphöjt till negativ 2 så 16. 16 minus 2 är 14 kilogram. Och vad säger den? Vi antar att världsproduktionen av säd är ungefär 2 gånger 10 upphöjt till 12 kilogram per år. Men belöningen skulle vara så här mycket. Så det är omöjligt. Omöjligt. Att ge den där belöningen. Ja, det går, men inte på en gång. Kan jag tänka.